Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Dessutom har ni bilder till varje nyhet, en ordlista med de svåra orden och förklaring på lätt svenska, plus 2 hörförståelsefrågor till varje nyhet. Ni hittar rätt svar på frågorna under filmen, i filmbeskrivningen. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ditt hemspråk om du behöver det. Dagens första nyhet har rubriken "Många kvinnor dödas varje dag". Vi tittar först på ordlistan här uppe. Internationella dagar, alltså det är en dag som uppmärksammas i hela världen för att belysa en viktig fråga. Till exempel internationella kvinnodagen. Det är en dag som uppmärksammas i hela världen. Våld inom familjen, det är när våldet händer mellan familjemedlemmar, ofta i hemmet. Och de drabbade personerna, det är de som har blivit utsatta för något svårt eller hemskt. Och här i nyheten är de drabbade som har blivit utsatta för våld. Så, många kvinnor dödas varje dag. Varje dag blir många kvinnor runt om i världen dödade på grund av våld i hemmet. Enligt en ny undersökning från Förenta Nationerna, FN, är hemmet den farligaste platsen för kvinnor. Wow! Det är den platsen där man borde känna sig som mest trygg, eller hur? Undersökningen visar att 140 kvinnor dör varje dag. Och många av dem dödas av sin man eller en annan familjemedlem. FN presenterar resultaten på den internationella dagen för att stoppa våld mot kvinnor. Och så denna dagen är den 25 november. Länder i Afrika är mest drabbade av våld som leder till kvinnors död. Men även länder i Amerika och Europa har stora problem. I FNs rapport framgår också att män oftast dör av våld som sker utanför hemmet, medan kvinnor oftare dör av våld inom familjen. Vad säger ni om den här undersökningen? Vad tycker ni om den här statistiken? Den är ju skrämmande, eller hur? Om vi går vidare nu till frågorna så har vi första frågan. Hur många kvinnor dör varje dag på grund av våld? Fråga 2. Var är det vanligast att kvinnor dör av våld? Titta gärna på nyheten många gånger för att hitta svaren. Rätt svar hittar ni under filmen i filmbeskrivningen. Vi går vidare till dagens andra nyhet som har rubriken "Snart Black Friday". Och om vi tittar på ordlistan så har vi Black Week. Black är svart och week är vecka. Så det är en vecka då affärer försöker sälja extra mycket med hjälp av olika erbjudanden, rabatter, billiga priser. Black Friday är en speciell dag nu under Black Week som ofta har ännu fler erbjudanden, och den är nu på fredag. Och butikerna, de lockar
locka, det betyder de försöker få någon att göra något. Till exempel köpa något. Affärer, de lockar med billiga priser och erbjudanden. Noggrann, det är man om man är försiktig och kontrollerar saker noga. Man gör det exakt. Luras, när någon försöker få dig att tro något som inte är sant. Här kommer nyheten. Den här veckan kallas för Black Friday. Eller Black Week, förlåt. Och på fredag är det Black Friday. Under Black Week försöker affärer locka människor att köpa mycket genom att erbjuda speciella priser. Enligt organisationen Svensk Handel förväntas människor handla för nästan 10 miljarder kronor just den här veckan. Många affärer säger att deras priser är extra låga just nu. Men experter uppmanar och varnar människor att vara försiktiga när de handlar. Vissa affärer kan luras och de lurar kunder genom att inte ha så låga priser som de påstår. Ett viktigt råd är att bara köpa saker du redan planerat att köpa. Och ett annat råd är att inte låna pengar för att handla. Det är också viktigt att inte spendera mer pengar än vad du faktiskt har. Då går vi vidare till frågorna. Fråga 3. Hur mycket tror Svensk Handel att folk kommer handla för under Black Week? Fråga 4. Vad är 2 viktiga råd för de som ska handla under Black Week? Repetera nyheten och svara på frågorna. Innan vi går vidare till sista nyheten har jag en glad nyhet. Min studieplanerare är äntligen klar. Jag är mycket stolt över den, har jobbat med denna länge och den är perfekt för dina svenskstudier. Den har en massa grammatikregler och grammatikövningar som ni kan träna på och skriva. Den har QR-koder som ni kan scanna med telefonen för att komma direkt till mina grammatikfilmer som förklarar mer. Där finns mina bästa tips för studieteknik. Den har 21 skrivuppgifter så att ni kan träna hemma. Den har 6 veckors språkutmaningar och det finns massa textmallar och exempeltexter på de viktigaste texterna man tränar på att skriva i skolan på SFI och grund. Plus en massa andra viktiga resurser. Klicka på länken på det lilla kortet längst uppe så kommer du till min webbshop eller använd länken under filmen. Då har vi kommit till sista nyheten och den har rubriken Inget förbud mot adoptioner. Ordlistan, kritik. När någon säger vad som är fel eller dåligt med något. Man får kritik, man ger kritik. Och verbet blir kritisera. Men man kan också ge positiv kritik. Det är att säga bra saker. Adoption, det betyder när ett barn får nya föräldrar genom lagliga beslut. Förbud, det är när något inte är tillåtet. Badförbud, ibland på sommaren när det blåser mycket eller det är algblomning i vattnet, då kan det vara badförbud. En undersökning, det är när man samlar information för att lära sig mer om något. Strängare
Strängare regler betyder att regler blir hårdare eller mer krävande. Här kommer nyheten. Det har kommit mycket kritik mot adoptioner de senaste åren. Det har visat sig att vissa barn har blivit bortadopterade utan att deras föräldrar sagt ja till det. En särskild grupp håller nu på att undersöka hur adoptionen fungerar i Sverige. Och resultatet ska lämnas till regeringen nästa år. Därefter ska regeringen bestämma om reglerna för adoption behöver bli hårdare, strängare. Tidigare har det diskuterats om adoptioner från andra länder att de borde förbjudas. Men Anna Singer, som leder gruppen som gör undersökningen, har sagt att det inte kommer bli något förbud. Alexander Forselius, som själv är adopterad från Rumänien, är glad över att det inte blir ett förbud. Men han tycker ändå att det är viktigt att ha tydliga och hårda regler för adoptioner. Undersökningen ska vara färdig till våren. Vad tycker ni om adoption? Har ni några åsikter? Har ni några saker som ni ska handla under Black Week eller på Black Friday? Skriv gärna i kommentarsfältet så kan vi se. Och om ni hittat några bra erbjudanden och priser. Det var allt för dagens sändning. Ta hand om er. Vi ses i nästa sändning. Ciao!